Vi står här utanför Nordstan i Göteborg och gräver fram det sista som är kvar av bastion Gustavus Primus, som en gång i tiden var del av Göteborgs fasta försvar. Lämningen är från omkring 1600. Här står vi vid västra hörnet på bastion Gustavus Primus. Utanför här har vallgraven legat. Och om man tittar på isen här så motsvarar det ungefärlig vattennivå för tiden. Muren är konstruerad med en inre kärnmur som består av tegel och brokig sten. Antagligen för att hålla stabiliteten uppe i själva konstruktionen. Fasadstenen här utanför består av fint huggen granit som ger ett visuellt fint uttryck och gissningsvis bättre stabilitet. Muren vilar på en stabil rustbältskonstruktion som består av slagna pålar, grova bjälkar och så även en del plank som ni ser här. De ligger rakt över. Det är då för att muren inte ska sjunka ner i leran. Innanför murarna här man för på stora mängder jord och lera för att bygga upp bastionen. Ovanpå bastionen har man haft kanoner och soldater för att försvara Göteborg.